Visste ni att år 2009 blev över 7000 människor utsatta för grovt rån i Sverige? Det är den högsta siffran på över 10 år. Hade jag sett den statistiken i Metro på väg till skolan för ett år sedan så hade jag suckat och bläddrat vidare. Jag hade antagligen inte lagt så mycket tanke eller energi på att gå och grubbla över det. Det hade antagligen känts lika avlägset som jordbävningarna i Haiti eller våldsoffren i Afrika. Men tisdagen den 24 augusti 2010 förändrades jag för alltid. Inte bara jag som person, utan sättet jag ser på brottsoffer när jag varje dag bläddrar i Metro på tåget, både på gott och ont. Det hela hände den 24 augusti förra året. Det var en helt vanlig sommarlovsdag. Eftersom det var sommar så ser jag lite längre än vad jag borde. Jag gick upp, satte på mina favoritkläder och mina vita Converse. Innan jag satte hörlurarna i öronen och gick till stan för att möta upp mina två kompisar. Vi möttes utanför Espresso House för att äta frukost. Jag tog en groove scones och en islatte för att vara exakt. Efter ungefär 2 timmar i solen körde vi en snabb runda på stan innan vi gick skilda vägar utanför Boudoir. Därefter valde jag att gå samma väg som jag gjort hundratals gånger ner till Pressbyrån. Jag gick dagdrömmandes ner till Pressbyrån och jag tog genvägen genom lekplatsen innan jag hamnade vid övergångsstället. Det var först då jag registrerade min omgivning. Jag mötte 3 tjejer som var på väg in mot stan och några arbetsmän. Jag tror de jobbar på ett hus i närheten. Och så såg jag en kille. En kille som satt på trappan framför mig. Jag tänkte inte mer på det och fortsatte att gå framåt och titta neråt. Plötsligt märker jag att någon ställer sig framför mig. Jag kollar upp och där står han. Sen ser jag kniven mot min mage. Ge mig allt du har, annars hugger jag. Det var det första han sa till mig. Jag trodde att han skojade. Men när jag tittar ner så ser jag kniven. Han håller den cirka 1 decimeter ifrån min mage. Jag tvekar inte en sekund på vem han är. Det är ganska sällan man gör det när man tidigare gått på samma skola i över 7 år. Men han verkade inte känna igen mig. Utan att röra sin blick eller kniven så fortsätter han. Du har 10 sekunder på dig att ge allt du har, annars hugger jag, sa han till mig. Samtidigt som han räknar ner till 10 så plockar jag upp min iPhone från min väska. Utan att tänka så lämnar jag kvar både min mobil och kontanter. Hade han varit lite smartare så hade han tagit hela väskan. Han verkade vara nöjd så fort jag hade gett honom iPoden. Så fort jag räckte över den la han benen på ryggen och försvann mot lekplatsen. Kvar stod jag. Jag kunde inte röra mig på flera minuter. Men så fort min chock hade försvunnit tog jag upp min telefon och ringde mamma. Vid det laget sprutade mina tårar. Vad sa jag vill eller inte. Så fort min mamma kom ner till platsen så ringde vi polisen. Ställde samma fråga till mig 3 gånger för att se om jag hade höll med samma historia. Men jag var bestämd. Jag sa att jag vet vem killen är. Jag vet var han bor. Och ungefär vad han hade på sig. Så låter de äntligen gå hem. Och det beger sig till killens buss efter några timmar. Det tar inte lång tid förrän de kommer och hämtar mig i polisbilen. Det säger att mitt singlelement inte stämmer. Och att jag måste identifiera honom. Jag sitter i baksätet på bilen. Och även fast jag vet att man inte ser in genom rutorna. Känner jag att alla mina hårsor reser sig på hela kroppen. När jag ser killen, som en timme tidigare hotat mig med kniv, står utanför och skrattar med 2 poliser på vid sig. Det var ingen tvekan om saken. Det var han. Poliserna sa att min klädesbeskrivning inte stämmer. Och de kommande 5 dagarna åkte jag iväg på en liten resa. Och jag har aldrig mått som en tölt dåligt hela mitt liv. Detta samtidigt som jag försöker behålla mitt leende på läpparna. På måndagen den följande veckan gick jag på polisförhör. Men det blev inte mycket mer med det. Inte så konstigt kanske man kan tycka. Det enda jag hade att erbjuda var mitt ord. Jag hade inga bevis, inga vittnen och min iPod lyckades man inte heller hitta. Poliserna skulle också tydligen ha slarvat med förundersökningen och den lades så småningom ner. Men det är tyvärr så här vårt rättssystem fungerar. Det är tydligen en barnlek att råna någon mitt på ljusa dagen, mitt i stan och ändå komma undan med det. Jag har förlorat så mycket mer än bara min iPod. Jag har förlorat stora delar av min självständighet, självförtroende och nyfikenhet. Mycket av detta vet jag att jag aldrig kommer att få tillbaka. Inte gör det saken bättre att jag varje dag måste se platsen där allt hände och tanken om att springa in i killen som rånade mig. Detta får mig att bryta ihop när som helst.
Förmågan att kunna lita på folk har blivit betydligt mycket mindre också. Det jag saknar mest av allt är nog sömn. Det har nu gått ungefär ett halvår sedan och jag har inte sovit en hel natt sedan mitten av augusti. Om folk bara visste hur utmattande det är att inte kunna sova, oberoende hur trött man är. Och mina mardrömmar, det vill jag inte ens prata om.